Okej, okay, 2265 och uh, matte 2, BC Vux, 5125. Ja, eh, jag hoppas att jag kommer att klara den här. Jag har inte löst den, den här innan. Så Jag skulle tänka att jag kan faktorisera den. Så har jag x en tredjedel och sen x multiplicerar med en x upphöjt till en tredjedel menade jag. Därför jag har x upp till en tredjedel här. Det tänkte jag. Så har jag en gemensam, som är... Mm, kanske det var inte så bra heller. Eh, nej, det var inte det. Så jag ändrar. Jag ändrar min strategi. Eh, häng med på mina... Min. Egen. Eh, eget sätt att göra saker och ting. Men jag tror, ser så, så här x upphöjt till en tredjedel är lika med t. Kanske, det är den som jag ska göra. Exakt samma som vi har gjort i a. Så att... Eh, så att om jag gör t upphöjt till två så har jag x upphöjt till två tredjedelar. Ja, det låter rimligare. Eh, Kanske jag kan förklara det. Så x upphöjt till en tredjedel och sen upphöjt till 2 eller lika med t upphöjt till 2, Alltså tar jag rut, ena, kvadraten till båda så får jag den här. 1 gånger 2 är 2. Så att den här blir ett t upphöjt till 2 minus 50 plus 6 är lika med säger så här, vi har negativ 3 och negativ 2. Att, uh, summan av dessa negativ 3 och negativ 2 är negativ 5. Och Produkten är positiv 6. Så egentligen har vi t minus 3 Multiplicerar med t minus 2 är lika med 0. Så att min t minus 3 är lika med 0. så har jag t 1 är t1 lika med uh, vad blir det? 3. 3 <laughs> minus 2 är lika med 0. Så är t2 är lika med 2. Men om ni vill inte använda den, eh, vi är eh, ibland eh, visa. så har vi använder jag pik Så t är lika med negativ, negativ 5. Det är därmed 2 plus minus rutan ur. Negativ 5. med 2 i kvadrat. Och minus 6. Eh, ja, det är minus 6. Så har vi t är lika med 5 halv plus minus rutan ur. 25 fjärdedelar. 25 fjärdedelar. Så om jag förlänger den här med 4, 4 där då. Så har jag lägger till 24 fjärdedelar också. Så har vi t är lika med fem halv plus minus rutan ur. Jag behöver inte visa den. Som I den här nivån som ni har. En fjärdedel. En fjärdedel är en halv. Så att t1 är lika med tre 60 vidare med 2. Och T2 som, som jag har berättat är det 2. Så har jag nu T. Eh, Eller lika med X upphöjt till en tredjedel. Om min T är, är 3. Eller lika med X upphöjt till en tredjedel. Så har jag om jag tar 3. Hopp till 3 på båda så, så har jag 27, eller likadant x. Det är min x sub 1. Där är det. Och jag har också 2, eller likadant x upp till en tredjedel. Så om jag tar upp till båda led, säger jag. Om ni är tveksamma så vad jag gör, så jag gör jag det här på det här sättet också. Så. Så har jag 8, så x sub 2. E le camé. Otta.